jag vaknade 10 i 11 idag. Men jag ska äta frukost nu. För jag vaknade verkligen för 10 minuter sedan. Jag fick ju panik när jag såg klockan. Och planen idag. Alltså typ riktigt. Jag har gjort så här roliga grejer hela veckan. Och jag filmar på den dagen när jag ska städa mitt rum och sånt. Men det är bara en liten del av dagen. Jag ska göra andra roliga grejer också. Jag lovar. Dagens frulla blir jordgubbar. Och vi har ingen mjölk. Men hej Elsa. Jag bara hörde en dun så kom hon på låset. Oh my god. Jag är i alla fall ledig idag. Så det är någonting skönt. Men jag kallar det att jag ska jobba hemifrån. För idag ska jag verkligen försöka få gjort allting som jag liksom behöver göra. Typ med YouTube och så. För jag är ledig nu 2 dagar. Idag och imorgon. Så det är riktigt skönt. Det är 27 juni. Oh my god. Jag har jobbat väldigt mycket och varit med kompisar väldigt mycket på sommarlovet, så jag har inte prioriterat mitt rum direkt, och det är därför det ser ut så här. Ja, men nu ska jag ta tag i det. Jag behöver byta sängkläder och plocka i ordning allt. Gå ner med disk och allt. Det kommer att ta ett tag. Men jag ska gå ner med disken nu för jag behöver hämta min stativ så att ni kan se lite tydligare. Okej, jag har gjort det lite snabb. Nej, jag tror jag råkade ta bort allt. Jag har gjort en snabb att göra lista och det är det här som jag tänker att jag ska göra idag. Jag fick precis mitt anställningsavtal från hotellet. Så det måste jag skriva på ikväll också. Om jag vill säga att mamma och pappa ska typ så här kolla på lite. Men nu kör vi igång med rummet då. Det kan ju ta sin tid. Nu börjar det likna något. Jag har lagt allt i höga. Så det här är det som inte var tvättat. Så det här är tvätt. Så det ska jag gå och lägga i tvätten. Och sen ska jag bara börja vika in och lägga sängkläderna i tvätten. Och för jag har bara ett lakan. Men jag har 2 olika så här täcken. Så att jag kan sätta på mitt täcke och det. Men jag måste vänta på mitt lakan ska bli rent. Så jag kommer tillbaka när jag är klar. För det är inte så roligt att se på det här liksom. Och då har jag plockat undan. I alla fall lite. Nu är det bara så här att rummet är stökigt liksom. Att det är dammigt och så. Så det hade jag tänkt fixa lite snabbt. Nu kanske. Jag behöver dock vattna mina växter. För de håller vi redan på att dö. Den här har jag typ dödat för dem. Och det är inte så jättebra. För jag slösar så mycket pengar på nya växter. För att jag dödar dem direkt liksom. Så att jag har skrivit upp min att göra lista. Att jag måste också vattna växterna. Och om du undrar vad som ligger här så är det. Den tröjan måste jag tvätta. För det är min jobbtröja. Och den kan jag liksom inte lägga i tvätten. För då kommer jag inte hinna få den tills jag ska jobba. Så jag måste tvätta den liksom ensamt typ. Här är mitt kamerafodral. Och här är mina betyg. Och de kan jag ska lägga. Så det får jag fixa. Men nu ska jag gå ner med lite grejer ner. Ingen aning vilken växt behöver. Oj. Den var död. Vi vattnar ändå. Kanske lever upp.
Då kryssar jag för vattna växter. Och städa rummet kan jag inte riktigt kryssa för än, tycker jag inte. För det är ganska stökigt fortfarande. På golvet och så. Men jag pallar inte det. Nu. Fast. Och sen behöver jag ju gå ner med allt mitt skräp då. Men jag har börjat fixa det på min lunch och så. Så jag har lagt in en kyckling i ugnen. Och sen ska jag göra pasta också. Så det kommer att bli alltså. Nu ska jag kolla om jag har tvättat mina sängkläder. Jag hittade sängkläder. Men dock fanns det bara ett grått lakan, så jag får ha grått lakan. Och det vet jag inte vad jag tycker om. Jag hatar grått. Ja, jag ska byta sängkläder nu. Herregud vad skönt. Jag bäddade skitfult nu. Så jag tog liksom täcket hela vägen bort. Så att man inte skulle kunna se det gråa lakanet. Och sen har jag fyllt det så över. Så att inte Hugo så går in i sängen helt grusig som man alltid gör. Men nu, om man kan glömma att min maten kommer att hjälpa den. Så där har jag gjort en typ pastasallad. Med kyckling, pasta och tomat bara. För vi hade inte så mycket hemma. Men jag brukar ändå bara ha det. Och kolla. Nu ska de tigga. Ja, men Elsa, så nära kan det faktiskt inte vara. Och sen har jag ett kallt glas med cola. Och så kan det bli bättre. Nu börjar jag bli klar. Jag ska bara städa bilen, tänker jag. Klockan är 14.20. Så jag tänker att jag ska städa den. Den är inte jätteskitig, men jag hade velat göra rent ytor och sånt. Då var det dags att städa bilen, ja. Det är ju väldigt grusigt och så. Jag har liksom ett kvitto. Jag har faktiskt inte så mycket skräp, för jag städade för inte så länge sedan. Eller, alltså jag tar bort liksom allt skräp och så, men sen skulle jag iväg. Så då tog jag bara bort skräpet, så gjorde jag inte mer. Så, jag tog ut allt skräpet och nu är det bara typ torka av och sånt. Vi ska visa vad jag tar med mig. Det är en hal, handlade hemma. En sån här. Gammal. Massa kräftor. På som jag kan säga torka med. Sen tog jag Ajax som nästan är slut. Fönster och glasspray. En sån här. Och en sån här skrapa. För att på vissa ställen på glaset på utsidan så är det så här färg som har fastnat typ. För att när vi hade när taket stod, så var det ju lite kaos, för då var vi tvungna att typ ha en presenning över så att det inte skulle regna in, eller liksom så att inte det här taket skulle bli fuktigt och mögla typ. Och då var den presenningen typ lite färg på, så då kom det färg på fönstren lite. Så det ska jag försöka skrapa av om jag ser, men det kanske inte är så kvar, jag får se. Men jag ska börja med att torka av. Och så ska jag ju dammsuga och så också. Nu är hela insidan städad. I alla fall, jag dammsuger och så. Så himla fräscht. Men nu ska jag ta ut sedan, den är ju rätt så såhär pollen mojs på. Så det ska jag göra, men jag ska nog inte ställa ut den av så mycket, för jag pallar inte. Jag tänker typ bara ta vattenslangen lite och ta av all pollen. Men först ska jag ta in den här sladdan och det från dammsugaren. Så där nytvättad, men så jag visste inte vad jag skulle tvätta det med, så jag tog diskmedel och vatten. Men jag ser här, oh my god, alltså man ser typ inte. Men på hela taket här liksom så, för att jag inte fått bort allt. Så jag hade behövt ta lite med vatten och svampar för att få bort det. Men annars är den skinande ren. Vad nice. Alltså så skönt att jag städat mitt rum. Det har varit stökigt liksom typ hela sommaret och jag är assvettig, så jag behöver gå in i duschen. Men jag tror Amanda är i duschen eller någonting. Så att jag ska börja packa, för jag ska sova i båten idag. Bara en natt.
så det är inte så mycket att backa. Men jag ska ta med lite så här sovkläder bara. Och jag ska inte jobba någonting imorgon heller, så då behöver jag inte ta med mig det. Skönt. Hur varmt är det inte? Eller hur varmt har det inte blivit typ sen igår? Det är helt sjukt varmt, men jag ska inte klaga, liksom 27 grader. Jag ska i alla fall duscha nu, så att fram kläder som jag ska gå med efter. Och sen tänker jag att jag ska åka till båten, tror jag. Jag börjar bli klar. Och så är min pit överallt. Oj, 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 oj. Här är min outfit, förresten. Kjolen är från Chiquel. Vita sneakers ifrån Zalando. Och sen är bara ett brunt linne. Man ser ju ingenting rätt huset. Ett brunt linne är från Shein. Jag ska åka nu typ, tänker jag. Och så ska jag köpa något medel till mamma på vägen hem. Såhär mattmedel typ. Alltså jag vet inte. Jag tror inte att man ska tvätta bilar med diskmedel. För min är helt förstörd nu typ. Jag har precis ätit tacos och nu ska jag åka igen. Jag har fått sådana på mig samma outfit. Men jag ska med mig en tröja. Och ska jag åka och träffa några. Torsdag den 30 juni. Och klockan är 10:11. Och jag ska gå in i duschen. Jag ska duscha mitt hår så. Och sen senare idag. Jag vet inte när. Ska jag träffa Maja och Molly, tror jag. Och då ska vi typ äta någonting. Men det blir bestämt. Så det blir mysigt. Och sen typ 5-tiden. Så ska vi hela familjen gå och typ grilla. Och så med hundarna. Så det blir mysigt. Men nu måste jag verkligen gå in i duschen. För mitt hår måste hinna torka innan jag åker. Jag tror först att mamma har glömt hårtorkaren i båten. Hon har valt att plocka upp den. Sådär, jag har bytt om. Jag har en kjol ifrån Shein. Det är så här vanlig volang kjol. En topp ifrån Bermuda. Och en skjorta ifrån Ellos. Och sen en väska ifrån Shein. Så här är min outfit. Vi ska i alla fall äta på en restaurang som säljer en massa pasta och sånt som jag aldrig testat, som ska bli väldigt kul att testa. Pastaköket heter den, tror jag. Och jag vet inte om vi ska ta med det och sätta oss någonstans. Jag tycker att vi ska ta med det. Och sätta oss typ så här vid hamnen eller någonting. För det här har varit. Eller heter den inte pastagryt? Tankar kanske eller någonting. Jag kommer inte ihåg. Men jag väntar bara på att Maja ska komma hem. För hon har varit iväg. Så vi väntar bara på henne. Men hon är nog hemma bara några minuter. Oh my god, vad god den ser ut. Men man måste blanda. Vi är på H&M och jag har hittat en klänning. Jag tror den kan vara skitfin. Men jag hade heller velat ha den i beige, men den fanns inte en storlek. Och den gjorde inte det i en svart heller, så jag tog i en större storlek. Så vi ser hur den sitter. Och sen tar den här som jag tror inte kommer vara fin. Så här ser den första klänningen ut. Jag vet inte. Jag tycker om den ser liksom uppe. Och jag vill ha en så här lite flowig klänning som har liksom så här mycket tyg. Men den slutar liksom här vid fötterna. Jag hade velat att den skulle gå ner dit typ. Så nej. Den här blir det nog inte. Så där är jag äntligen hemma. Ja, äntligen. Det blev ju lite mycket shopping då. Mer än vad jag tänkte. Jag tänkte så här, jag köpte väl någon fin klänning typ bara.
Men det blev lite annat också. Så jag tänker visa. Jag har ju visat redan lite i omklädningsrummet. Men jag vill liksom visa mer. Och så här så vad det kostar och så. Jag köpte med Coca-Cola. Ett så 10-pack. För det är liksom bra att ha. Och det är billigare att köpa ett stort än liksom ett litet. Så då kan jag ta med mig när jag är med mina kompisar och så också. Och sen på den trikot så är det den här bruna stickade klänningen. Den är liksom så här. Så är den typ V-ringar här. Och den kostar 399. Och sen är den rätt lång och så har den slits här. Oj, jag har riktigt fingret. Men den slits här. Så nöjd med den. För att jag vill ha en klänning som man bara kan liksom ha typ när som helst. Och jag gillar klänningar för att då slipper man ha typ en topp till och så. Så det är lite enklare. Asnöjd med den. Och sen på lag 157 så köpte jag ett par vita, sådana här vida jeans. Som asbra har nu till sommaren liksom. Det är lite somrigt. Och jag vill ta vita jeans länge. Så det var skitbra. Och de kostade bara 300. Så himla bra. Och jag tyckte inte de var så genomskinliga heller. Så det var härligt. Och sen köpte jag bara två basic svarta långarmade. Lag 157 för 50 kronor styck. För jag har det när jag jobbar. På både bärbeställningen och hotellet. Så då behöver jag fler liksom. Så det är skitbra. Och båda är likadana, men det är bara vanliga. Basic. Och det sista jag köpte var på Veromoda. Och då köpte jag den här klänningen. När jag såg den tyckte jag bara att den var lite tantig. Men jag tyckte typ den var fin. Annars får jag hålla mig tillbaka sen. För jag gillar den här skurningen. Som är liksom så. Och sen ser den ut så. Jag tyckte den var fin. Jag ville ha något somrigt. Alltså en blommig klänning typ. Ska jag visa allting på kanske? Eller kolla det. Det var jag visa allt på. Alltså jag är så nöjd med den här. Jag tror att jag är lite osäker som ni är kanske. Men så ser den ut. Jag tycker typ att den är jättefin. Den är lite stor liksom här. Så jag får se om jag syns det eller om jag bara har det så. Oh my god. Vad fin den är. Så himla somrig och man kan liksom ha den till vardags och så. Så det är bara bra. Och den här kostade 399 tror jag. Nästa klänning ser ut så här. Den går lite längre ner än knäna till mig. Och sen har den en liten slits. Ser ut så där bak. Måste se mina bioband där bak. Det är lite fult. Och sen ser den ut så fram. Jag tyckte den var så himla fin. Skitsnygg och jättefint att ha typ en vit linneskjorta eller någonting över. Om det är typ kallt. Eller om man bara vill liksom inte bara ha klänningen. Eller bara ha så här med vita sneakers. Alltså så snyggt. Här har vi den svarta tröjan. Den är ju väldigt tråkig. Men det är liksom bara så. Den är typ lite stor men ja. Det spelar ingen roll. Och sen har jag mina vita jeans till. Och jag är så nöjd med det. De är lite långa så jag kommer behöva klippa av dem. Byta lite. Men hur snygga var inte dessa? Och nu har jag svart under och det syns typ inte. Men jag tänker bara typ så här. Bara helt. Och så en svart kroppad tröja. Typ så här. Hur snyggt. Eller något lite mer, mer somrig i topp. Och så ser de inte så back. Alltså. Älskar dem. Nu har mitt batteri på att dö. Så jag måste byta. Men det var i alla fall min lilla haul. Jag ska äta jordgubbar nu tänker jag. Jag har inte sugen här. Klockan är 17:30. Och vi ska ut med hundarna och grilla ikväll. Jo, nu har vi picknick så vi har hämtat lite såna här grejer. Vi har kommit hem från vår promenad och jag har tagit yoghubbar. Och så ska jag nu kolla på Jean Virgin. Och jag kollar om på den, vi har redan sett
sett den typ 2 gånger kanske. Men den är jätte så här mysig typ. Så det är nice att bara titta på. Man behöver liksom inte titta hela tiden. Så det ska jag kolla på. Och sen får jag se om jag ska vara med mina kompisar ikväll. Det är ingen som svarar så. Yeah.